Vi fortsätter stationsvägen ner. Och här har vi hela stationsområdet i slutet av stationsvägen. Året är 1945. Och vi ser Pressbyråns ljusblå kiosk. En tretrappa uppför här leder upp till Handens municipala samhälle. Vidare har vi stationsbyggnaden med magasin, treplattformarna och vattenhästen. Den här vägen som skymtar där, den ledde upp mot Handens samhälle. Och det roliga är att den här vägen, den finns kvar idag. Den tittar jag varje gång jag åker mellan Handen och Västerhaninge på pendeln. Så den har man inte flyttat, utan man har till och med breddat den lite och sådär. Här är övergången och vägen mot Kolartorp. Närmast här, där har vi några vagnar med bränntorv, vilka har kommit från Sletmossen med lastbil. De bröt ju ett torv i Sletmossens område mest till Loken. Det var ju bränntorv de bröt i Handen. Här ser vi, den här bilden är tagen från samma plats som föregående. Och man ser ju att naturen är på väg att återerövra det här området. Det är bara järnvägsrälsen som jag ser lik. Längst bort skymtar vi liksom Rudsjöterrassen och övergången till pendeltågstationen. Det är tidigt 60-tal. Vi ser magasinet, dåtidens paketutlämningsställe. Stationsbyggnaden skämtar vi där. Och treperrongen och Rudans område, Rudans gård. Nu ska vi titta på samma plats 60 år senare. Så ser det ut idag. Återigen till övergången. Järnvägsövergången från stationsplan här och upp mot Kolartorpsvägen. Den här vägen heter Tallbacksvägen. Året är 1965. Och den här stationsbyggnaden, den fick faktiskt stå kvar i 14 år till. Men 1979, då rev man det vackra huset. Bilden uppifrån, bergsryggen, visar området kring Handens järnvägsstation, som vid den här tiden betraktades som den vackraste delen utav Handen. Bilden tog jag i slutet av 50-talet. Och vi ser badhytterna, badstandens omklädningshytter. Vi ser hopptornet, järnvägens tjänstebostad där uppe, järnvägsstationen, kabinettet, magasinet igen. Samma område
ett halvt sekel senare. Allt är något tomrum som inte ersätts av någonting faktiskt. Och det var väl här handens identitet började naggas i kanten. Men området vet jag, det finns dokumenterat i två svenska filmer som jag med glädje ser. Och det är filmen Rallare och sen var det en film med Birger Malmsten som jag inte kommer ihåg. Jag tror hon hette Eva. Det kan ni tänka på om ni råkar se de filmerna någon gång. Uppifrån Nynäsvägen. På den här tiden, så talar jag fortfarande om, här är väl 40-talet. Då fanns det två gångvägar ner till Handens järnvägsstation. Varav här, den här är den södra delen. Den utgick från Nynäsbackens högsta punkt. Så det var ganska brant nerför här, ner till stationsområdet. Nu lämnar vi Sletmossen. Kommer ner till järnvägen. Det var den tiden när det inte fanns stängsel på båda sidor. Idag är man ju helt låst. Det finns ju inte en möjlighet att gå över spåret annat än där myndigheterna vill. Och här gick man ju över rälsen och ner och badade i Rudasjön. Beroende på vilket ställe i sjön man ville besöka. Då gick man ju över spåret där det passade. Idag är ju allting inhägnat. Och man hänvisar till ett enda ställe. Nämligen denna bro som är en förlängning utav Häggvägen.